Avsnittet presenteras i samarbete med Advokatbyrån Ola Tingvall, specialist på brottmål. Nu kommer vi in i block 4 som utspelar sig i slutet på oktober 2017. Vi har flera målvakter, resenärer i det här blocket. Tamia bland annat som även var med i tidigare blocket, block 3. Vi har också Mahmoud Tayem, vi har några till. I det här blocket då så flyger man ner Mahmoud Tayem och Tamia till Nice. Vi har flygbiljetter som är bokade den 23 oktober 2017. Det är Franco Blitus-mailen som bokar det här, de här biljetterna, och det betalas med Sperta Mikos Amex-kort som Franco Malki har disponerat. Vad gäller Anna Petersson då så får hon in lån ifrån 5 stycken låntagare. Det är Santander 23 oktober 200 000, det är Payex 24 oktober 100 000, Vasakredit 150 000 den 25 oktober, Remember 350 000 den 25 oktober och Asa Kredit 10 000 den 3 november. Sammantaget så får man in 810 000 kronor på Anna Peterssons konto. De här pengarna skickas sedan ut till olika målvakter. 150, 50, 150, 150 skickas till Tahamia under perioden 23 till 26 oktober. Och tar ut de här pengarna, sammanlagt 500 000 på kasinon. Mahmoud Tayem får in 100 plus 50 000 på sitt konto och han plockar ut de pengarna på kasinon. 150 000 skickas till Khalid Abderizak som sen skickar 145 000 vidare till Tahamia som tar ut på kasinon. Och 7 100 kronor skickas rakt in på Franco Malkis eget ATG-konto och de här pengarna spelar han upp på hästar. Det finns en stor mängd tekniska kopplingar som vi kommer att komma in på, men det man kan säga är att från Anna Petterssons konto laddas på 6 olika kontantkort. De kan kopplas till 7 olika låntagare. Och det är Klara Jakobsson, Emil Andersson, Ricky Sandén, Hampus Jakobsson, Erik Stenberg, Tim Andersson och Frida Blom. Sen finns det också en stor mängd kopplingar via IP-nummer. Vi kommer komma in på det närmare sen. När målvakterna plockat ut pengar så flygs de sen hem. Här har vi en bokning för Tahamia som bokas av Franco Blitus-mailen. En flygresa den 26 oktober. Så betalar med Sperta Mikos Amex-kort. I det här blocket ingår även Mahmoud Tayem och det är Mahmoud Tayem lite grann som inleder hela det där ärendet när han grips på Landvetters flygplats med 50 000 euro på sig i fickan. Det sker den 29 oktober och hans hemresa är också bokad av Franco Blitus-mailen. Och vid gripandet hade Mahmoud Tayem på sig kvitton från uttag på kasinon, 52 625 euro. Han har på sig in i fickan och de här kvittorna. Vi kommer återkomma med presentation specifikt för Tayem lite senare. Om vi då sammanfattar lånen så ser vi att de hänger ihop på olika sätt som vi kommer att komma till. Och samma sätt, sak gäller då uttagen. Där det är målvakter som får in pengar från olika låntagare på det här viset. Det kommer vi också komma tillbaka till. Om vi då börjar med Anna Petersson, åtalspunkten 20. Då har vi henne på bild här. Vi vet att hon är från Göteborg. Hon har jobbat på Volvo sedan 2016. Som flera andra låntagare också har gjort. Torslanda fabriken. Vi vet att hon känner Nils Bevis. Vi vet att hon har träffat Alexander Treff. Och vi vet att hon är Facebook-vän med andra låntagare, Rasmus Nyström Jonsson och Alexander Kvistborn som vi hade i tidigare blocket, block 3.
I lånen som ansöks i Anna Peterssons namn så använder man en nyskapad mailadress som är skapad hos Google. Den heter annakarinpetersson@gmail.com. Den skapas hos Google den 17 oktober 2017 från en IP-adress som är 94234-3461. Här är uppgifterna från Google där vi då ser skapande datum och att det är svenska som är användarspråk. Det här IP-numret som slutar på 34161 används av flera låntagare den 17 oktober, samma datum som den e-postadressen skapas. Det är Marie-Melissa Ekman, det är Frida Forsberg, Alexander Kvistborn och Rasmus Nyström Jonsson om vartannat som använder det här. Det går även över till 3 minuter över midnatt den 18 så används det. I låneansökningarna så anges ett mobilnummer som är 072-935-6421. Det finns också låneansökning med ett annat nummer som är 070-844-1444. Här har vi då översikten över Anna Peterson, pengar in och pengar ut. Och vi ser att det går in då 810 000 och skickas ut 807 100 kronor ifrån Annas konto. Överföringarna sker via Swish och via banköverföring och direktbetalning till Malkis ATG-konto. Anna Peterson polisanmäler den 31 oktober att hon har blivit ID-kapad. Här har vi ett PM om bank-ID-loggar som har använts i låneansökningar för Anna Peterson. Det här är uppgifter från SEB där anges den 17 oktober 2017 har gjorts en låneansökan hos Santander Consumer Bank med Anna Peterssons personuppgifter. Ansökan avsåg ett lånebelopp på 200 000 kronor. Den 22 oktober signerades ansökan med Anna Peterssons mobila bank-ID. Det mobila bank-ID som användes vid signeringen av ansökan hos Santander skapades den 13 januari 2017 på en Apple iPhone. När bank-ID skapades på den Apple-enheten fick det hårdvaru-ID som anges där. Hårdvaru-ID är en för bank-ID unik identifierare för varje telefon och dator. Det mobila bank-ID tar enligt bank-ID-loggen efter att det skapades den 13 januari 2017 regelbundet används av Anna för olika bankärenden. Den 22 oktober signerades ytterligare 3 låneansökningar. En hos Remember, Entercard med lånebelopp 350 000 kronor. En hos Vasa Kredit på 150 000 kronor. Och en ansökan hos Payex 100 000 kronor. Av bank-ID-loggen framgår det att samtliga ansökningar signeras med ett mobilt bank-ID med angivet hårdvaru-ID. Vilket innebär att lånen är signerade med det mobila bank-ID och den Apple-telefon som Anna regelbundet använt vid bankärenden sedan januari månad. Den 22 oktober användes det ovannämnda mobila bank-ID för att logga in på SEBs internetbank och uppdatera Anna Peterssons kontaktuppgifter. Annas mobiltelefonnummer ändrades från 072 323 7002 till 072 935 6421. Under samma inloggning ändrades även Annas Swish-nummer till 072 935 6421. Det görs även ett försök att ansöka om ett nytt mobilt bank-ID, men det godkänns inte eftersom det kräver inloggning med bankdosa. Ungefär 40 minuter efter denna inloggning används Anna Peterssons bankdosa för att skapa ett nytt mobilt bank-ID på en annan Apple iPhone än den som tidigare används av Anna. Det nya mobila bank-ID får angivet hårdvaru-ID. Det nyskapade mobila bank-ID användes för att signera överföringarna av de utbetalda lånen till 3 olika mottagare enligt följande. 23-26 oktober signeras 4 Swish-överföringar till Taha Amia på sammanlagt 500 000 kronor. Den 24-27 oktober signeras 2 Swish-överföringar till Mahmoud Tayem på sammanlagt 150 000 kronor. Den 25 oktober signeras 1 banköverföring till Khalid Abdirizak på 150 000 kronor. Den 3 november används det nyskapade bank-IDet med angivet hårdvaru-ID för att signera en låneansökan på 10 000 kronor hos Asa Kredit. Efter att lånet utbetalas till Annas konto används samma mobila bank-ID för att signera en direktbetalning på 7 100 kronor till ett ATG-konto tillhörande Franco Malki. Och det här är det utdrag från bank-ID-loggen och där framgår de här 2 olika mobila bank-ID. Det som börjar på NBMUFW skapas den 13 januari 2017.
Och det som skapas den 22 oktober 2017 med hårdvara ID XIIAM5. Primecrime.se. Och tittar man på nästa sida så ser man då att de fyra första lånen signeras med de med annat gamla hårdvara ID och ASA-kredit och överföringarna nedanför signeras med den nya mobila bank-ID:t. Vi kommer komma till den där sen, tänker jag. Här är uppgifter ifrån SCB som visar inloggningen med Digipassen den 22 oktober. Klockan 19.09 tror jag det står. Och sen anges signeringen för det nya mobila bank-ID:t till 19.10.38 den 22 oktober. Och längst ner anges att Anna Petersson har ringt till telefonbanken den 2 november och spärrat sin Digipass på grund av att hon tappat bort den. Här kopplingen, signeringen av överföringen med bankdosan till överföringen till Abdelizak. Och det görs från ett mobilt bank eller ett IP-nummer som slutar på 3728. Och som vi var inne på så har Anna haft ett bank-ID som börjar på XYI. Det delar hon tillsammans med Felix Alperud Kulm, Jimmy Jonsson och Anton Byberg. Och så här ser de det ut. Här har vi då Anna Peterssons kontoutdrag i SCB och där ser vi då, det ska läsas nerifrån och upp, i blått så kommer då inbetalat från Santander den 23 oktober 200 000 kronor. Samma dag så skickas det pengar över via Swish till Tahamia. Och sen dagen efter den 24 skickas ytterligare 50 000 till Tahamia. Sen kommer in pengar från Payex den 24, 100 000 och pengar, en utbetalning till på 150 000. Och sen så swishas pengar till Mahmoud Tayem, 100 000 samma dag. Och senare också 150 000 till Taha Amia. Sen kommer in den 25, pengar från Remember, 350 000 kronor. Här överförs det pengar 150 till Khalid Abdirizak och sen swishas det 150 den 26 till Tahamia. Och lite längre upp så har vi då den 27 så swishas det 50 000 till Mahmoud Tayem. Och det vi ser, ja, trycker jag. Här markerat det är fyra olika kontantkortsladdningar som vi kommer gå igenom lite senare. Det är en den 24 och tre den 26. Sen kommer det även två till den 2 november. Och här har vi då ytterligare inbetalning som kommer den 3 november. Det är 10 000 kronor som kommer in på Anna Peterssons konto. Och samma dag så sker en överföring på 7 100 kronor till Franco Malkis ATG-konto. Ja, de här kontantkortsladdningarna då, där finns det den 24, det som laddas den 24 oktober, det slutar på 1567. Det återfinns i Emil Anderssons ansökningar. Det som laddas på, ett av dem som laddas på den 26 oktober slutar på 3595. Det finns i Hampus Jakobssons ansökningar. I Hampus Jakobsson kommer vi gå igenom sen, men han har ju sin tur. Den telefonen som det telefonnumret har suttit i har haft många andra nummer i sig som kan kopplas till andra låntagare. Sen har vi ytterligare en som är bokad, betalad den 26 oktober. Det slutar på 5889. Det finns i Svea Ekonomis ansökan för Tim Andersson och Cecilia Bloms ansökan hos Payex. Sen har vi ytterligare en den 26 oktober. Det slutar på 3592. Det är för Ricky Sandéns ansökningar. Sen har vi ett som slutar på 4728. Det ska vara rätteligen den 2 november. Det är påladdat.
Och det går till Klara Jakobssons ansökningsnummer. Och sen så har vi ett slutligen ett annat nummer den 2 november som slutar på 3022. Och det hittar vi Erik Stenbergs ansökningar. Alla de här numren har då laddats på och betalats från Anna Peterssons konto. Det finns ett PM om Annas konto där det anges Anna får in 810 000 kronor på sitt privatkonto i SEB under perioden 23 till oktober till 3 november. Sammanlagt går 807 100 kronor ut från samma konto mellan den 23 oktober och den 3 november. När den sista överföringen görs finns 16 240 kronor kvar på kontot. Och sen har hon andra konton i SEB också. Men de är inte intressanta. Ja, det som är intressant är att det finns 22 000 på ett annat privatkonto och 42 000 på ett sparkonto efter att alla investeringar, alla transaktioner är färdiga. Så att bedragaren då lämnar kvar 64 000 som fanns helt tillgängliga för honom. Mm. Det här är uppgifter från ATG om Franco Malkis ATG-konto och där ser vi då att han har använt Kula 18 mailadressen till ATG och sin hemadress Solberghagen 14 i Älvsjö som vi har sett i många resebokningar. Det är knutet till hans konto i Ålandsbanken ser vi också. Och telefonnummer 1888. Precis, just det. 070-844-1888 som då är Malkis eget telefonnummer. Här ser vi då insättningen som går in på Malkis ATG-konto från Anna Peterson. Det sker den 3 november, görs via internet och det är då 7100 kronor som går in på hans konto där. Här är ytterligare uppgifter från ATG. Vi har tittat på dessa två insättningar och det stämmer att det skett en överföring från SEB den 2 november på 6000 dagen efter på 7100 kronor till ett ATG-konto. Båda insättningarna skett till ett ATG-konto som öppnades 2005 av Franco Malki i Solberg Hagväg 14 i Älvsjö. Hos oss har han angivit att hans hemtelefon är 08-795-7995 och att hans mobilnummer är 070-844-1888. Här har vi då Khalid Abdirizak som får ta emot pengar från Anna Peterson. Det här är hans kontoutdrag och här ser vi då överföringen den 25 oktober i rött på 150 000. Texten är tackar. Här har vi Mahmoud Tayems konto i Swedbank. Här ser vi då överföringarna via Swish dels den 24 oktober 100 000 och dels den 27 oktober 50 000 från Anna Peterson. Här har vi Tamias konto i Swedbank. Här ser vi överföringarna som går in på hans konto från Anna Peterson. Den 23 i rött. Längst upp 150 000. Via Swish. Och sen har vi ytterligare en Swish dagen därpå den 24. 50 000. Inte längre ner den 25. Ytterligare en Swish på 150 000. Och längst ner i rött den 26 oktober. 150 000 via Swish. Det här är uppgifterna som anges till Santander i låneansökningarna för Anna Peterson. Vi ser att det sker från en IP-adress som är 94243461. Ansökan sker den 17 oktober 2057. Man ansöker om 200 000. Anger då Anna Peterssons personnummer, hennes adress Kullgårdsvägen i Lerum. Och man ger då den här nyskapade mejladressen annakarinpetersson@gmail.com. Man skriver att Anna jobbar på Lerums kommun, fast anställd. Och man anger hennes hemtelefonnummer som 070-844-1444. Och som sagt, Anna jobbar ju egentligen på Volvo, så det här är ju påhitt. Vidare så anges från Santander att Santander mottog en ansökan via internet i Anna Peterson. Namn och personuppgiften är 17 oktober. Ansökan avsåg belopp om 200 000 som efter en sedvanlig kreditbedömning kunde beviljas. En länk för signering skickades till den uppgivna e-postadressen annakarinpetersson@gmail.com. Ansökan signerades med BankID den 22 oktober klockan 18.09. På låneansökan framgick att lånebeloppet skulle utbetalas till Annas bankkonto hos SEB. Kontroll utfördes att uppgivna bankkontot var tillhörande henne och efter bekräftelse utbetalades lånebeloppet den 23 oktober.
Anna kontaktade Santander den 31 oktober och informerade oss då att lånet hos oss ej var ansökt av henne och att hon inte hade någon kännedom om lånet. Och det här Santander-ansökan görs från samma IP-adress som har skapat e-postadressen. I uppgifterna till PayEx så framgår att man ansöker om lån på 100 000 den 21 oktober. Anger samma mailadress, Anna-Karin Petersson. Och här anges 072-935-6421 som mobilnummer. Här har skett via BankID. Här är uppgifterna ifrån Vasa Kredit. Som själva gör en polisanmälan gentemot Anna. I lånet för Anna så använder man då Annas namn, hennes hemadress, numret som slutar på 6421 och samma mejl Anna-Karin Petersson, där anges att hon jobbar på Lerums kommun, tjänar 20 000 i månaden. Och det här är signerat från en IP-adress 269-50-177, anges längst ner. Och det är ju inte så konstigt eftersom det är hon själv som signerar det, så att det är en IP-adress från där hon själv befinner sig. I uppgifterna till Remember så används samma mailadress och samma telefonnummer, det som slutar på 6421. Till Asa Kredit så används samma mailadress, samma mobilnummer. Där ansöks de 10 000 kronor. Där anges att Anna jobbar på Lerums kommun och tjänar 24 000 i månaden. Det står att hon bor i lägenhet och att hon har en inneboende. Och syften för lånet har inte angivits där. Här har vi ytterligare IP-adresser som man ges ifrån Asa Kredit. Det här är signeringen av låneansökan som signeras den 3 november 826 och det är från IP-nummer 172. Det är samma IP-nummer som också finns i själva ansökan. Det finns också en signering av det aktuella skuldebrevet och det signeras 10.04 signeras det från, och det är också IP-nummer 172 som används vid den signeringen. I samband med att Anna Petersson hörs av polis och delvis misstanke så tar man hennes mobiltelefon i beslag. I den telefonen så har vi hittat flera mycket intressanta dokument. Bland annat en chatt med Nils Bevis. Vi kommer att visa de här bilderna lite mer i förstoring. Där finns det också skärmdumpar där en Frank Daddy finns med, som vi påstår är Franco Malki. Och de här fotografierna, de är avfotograferade från Anna Peterssons telefon av polisen. Och det sker den 4 december så fotograferas de här av från Annas telefon. Här har vi då en chatt som Anna har. Anna står som i rött, som jag. Och i blått så står då Bevis Boy som hon chattar med. Bevis Boy, det vill säga Nils Bevis, skickar 2 stycken skärmdumpar längst upp. Vi ska titta på dem alldeles strax. Och sen så skickar han en länk till Expressen där det står: ligor kapar ditt bank-ID när du betalar räkningar. Haha. Och sen skriver Bevis: Anna, du måste förstå att det är ett stilla hav. Vi alla sitter i båten och den gungar bara när du ställer dig upp. Då svarar Anna: det här är inte det jag ville. Det sker på onsdag det här. Första var skickat den 27 november. Sen står det tisdag, sen står det onsdag. Och det står också telefonnummer 073-788-7131. Det här är inte det jag ville. Då svarar Bevis Boy: bara så du vet, även om han gör anmälan, Anna. Det här... Ska du säga någonting? Ja, och det här är jag fotograferat den 4 december. Så att onsdagen är den 29 november. Vi ska titta närmare på de här skärmdumparna längst upp som Bevis skickar över till Anna i den här chatten.
Det är då en chatt ifrån en Frank Daddy, som vi påstår är Frank och Malki, där Malki skriver ja och förklarar att man blivit drabbad av signatursbrott, ID-kapning eller vad fan de vill. Enligt svensk lag kan du ej bli betalningsansvarig för någonting du ej gjort, som i detta fall tagit ett lån. Det måste bevisas utan några som helst tvivel att du är ansvarig för låneansökan, signeringen, uttaget av lånet. Vilket det aldrig någonsin kommer gå att bevisa när jag är klar med mitt arbete och polisen klar med sitt. Du kan inte betala för något du inte har gjort, simpelt. God morgon, broder. Och till höger så skriver Frank Daddy. Sen att kreditinstituten formulerar sig på detta vis med stöd för vissa delar av sin agenda samt felaktig vridning på saken, det är en helt annan sak. De är manipulativa svin som in i det sista tror att vanligt hårt arbetande människor ska betala för något de ej gjort, då de skräms av dessa formuleringar. Ja, det är en helt annan sak. Be dem dra åt helvete, bestrid tills de inte kan andas. Och kom ihåg, du är ett offer. Du ska inte ens reagera på ett annat sätt än att vara arg, ledsen, frustrerad och förolämpad av dessa kreditinstitut. Folk glömmer bort att bete sig på det sättet, tyvärr. Och det här, mycket av de här formuleringarna och anledningarna av det här känner vi ju igen från mannen. Att man ska vara offer och man ska bestrida. Skriv upp telefonen. Att kreditinstituten är helt, ja. Nu tror jag att Nortelje anslöt sig också. Och nu har vi Emil Andersson med oss också, gissar jag. Ja, jag är med. Jättebra. Du kan bara stänga av ljudet på din sida så får du prata om det här. Tack. Ja. Här är ytterligare då en chatt med Bevis. Den fortsätter den här chatten. Anna skriver till Bevis, är du sån här Nils? Och Bevis svarar då, nej, men han hotar mig. Hotar med att anmäla, vilket inte hjälper han något. Varför sparar du ens? Så då ska han råka illa ut, skriver Anna. Bevis, nej, han ska inte råka illa ut. Vad menar du? Han vill bara ringa och prata. Ni skrev det, skriver Anna. Du ska vara jävligt medveten att sviker du mig, Nils, en gång till. För det har du redan gjort. Då sviker jag dig. Jag är inte ett dugg rädd för livet och inte ett dugg rädd för döden. Och jag är fan inte rädd för dig. Jag är fett besviken. Och om vi går tillbaka till den här skärmdumpen med det här telefonnumret, så har vi då konstaterat att det är den 29 november som det här meddelandet skickas från Anna. Och det här numret har vi hittat i en av Malkis telefoner. 61 har jag skrivit, jag för mig att det är 63, men jag ska dubbelkolla det sen. Det vi ser i alla fall är att det från en fransk operatör i Malkis telefon har ringts upp det här numret som slutar på 7139 den 29. 31. 7131. Det har uppringt två gånger den 29 november 00:46 och 01:13. Och de här är ju väldigt korta samtal, 3 respektive 4 sekunder. Så det är säkert att det har varit några samtal. Och i chatten såg vi där att Nils Bevis kallar sig för Bevisboy, och det har han även gjort på Snapchat. Det här är då utdrag från hans Instagram där han skriver Bevisboy också. Här är ytterligare en skärmdump som är hittad i Anna Peterssons telefon. Den här är skapad i telefonen den 30 november 17. Det är något svårt att se texten, men det står så vitt vi kan tyda det här. Skriv till Anna att dra åt helvete. Och det här är då skickat från Frank Daddy. Skriv till Anna att dra åt helvete och hälsa henne att hennes ex ska svara när jag ringer. Han har på sig till klockan 10.00 imorgon att svara på mitt samtal. Jag ringer från dolt, tror jag att det står där. Sen skriver Frank Daddy, gör han inte det så kommer han att råka illa ut. Jag har också då hittat en skärmdump från en chatt från Frank Daddy, hittade Anna Peterssons mobiltelefon. Nils Bevis Hök har vi varit inne och tittat på tidigare, de samtalslistor som vi kan hitta där. Där har han ett stort antal kontakter med Anna Peterson.
De hörs den 12 september, den 30 september, den 2 oktober. Den 8 oktober har de 2 kontakter, den 17 oktober har de 7 kontakter, den 18 oktober har de 3 kontakter, den 22 oktober 13 stycken, den 23 6 stycken, den 27 5 stycken, den 28 2 stycken, den 29 oktober 4 stycken, den 31 oktober 16 stycken, den 1 november 3 stycken och sen är det en den 4 och en den 6 november. Och vi var inne lite på bankideloggarna. Det här är de bankideloggarna från 22 oktober och framåt med både Annas gamla IP, mobila bankid och det här som hon delar med 3 andra åtalade individer i ärendet. Det är 3 sidor och jag har sammanfattat dem, 4 sidor är det. Sammanfattat dem lite grann. Det finns för det här bedrägliga mobila bank-ID ett stort antal IP-nummer för signeringar och loggningar. S står för Swish, Ö står för överföring och L står för låneansökan. Sen finns det ett stort antal andra inloggningar med det här bedrägliga bank-ID:et. Och man kan ju kolla konton, man kan ju göra andra saker som med mobila bank-ID:en. Men det är ett stort antal som börjar på 9434 och de som är fetmarkerade delar de i med andra individers mobila bank-ID-loggar. Jag tänkte visa hur det ser ut. Vi har ju först ett som heter 3446. Det används den 22-23 oktober för Anna Petersson, Melissa Ekman, Frida Forsberg, Alexander Kvistborn, Johan Wallin. Ett som heter 170-143. Det används den 24 oktober för Anna Petersson och Alexander Kvistborn. Det är ett som slutar på 170-127. Det används för Anna Petersson, Johan Wallin och Alexander Kvistborn den 24 oktober. 39-215 används den 27 juli för Sparta Miko och den 24 oktober för Kvistborn, Anna Petersson och Emil Andersson. Och då är det även en av signeringarna för överföringarna ut för Emil Andersson. 170-140 används under på tre datum. Det 2 augusti så används det för Franco Malkis mobila bank-ID. Den 25 september används det för Fredrik Linnart, Daniel Uchalovic, Martin Westberg. Den 24 oktober används det för Anna Petersson, Frida Forsberg och Alexander Kvistborn. Det som slutar på 170-143 det används 2 datum. Den 25 oktober och den 13 november. Den 25 oktober används det för Anna Petersson och Johan Wallin. Och i november är det för Danilo Diaz Valenzuela. Också en annan låntagare fast från Göteborg. Eller Malmö menar jag. 37-28 används den 25 och 26 oktober för Anna Petersson, Ricky Sandén, Hampus Jakobsson, Frida Forsberg och Mahmoud Tayem. Det som slutar på 5217 används den 26 oktober för Hampus Jakobsson, Anna Petersson, Mahmoud Tayem, Ricky Sandén. 48235 används den 26 och 27 oktober för Hampus Jakobsson, Ricky Sandén och Anna Petersson. 170-151 används den 27 oktober för 3 loggningar. En för Ricky Sandén, en för Hampus Jakobsson och en för Anna Petersson. Där kan vi se att det är 11.12, 11.13 och 11.14. Så det är med en minuts mellanrum som de görs. Här ser man att det är den 27, 11.12, här är Ricky Sandén. Den 27, 11.13 så är det Hampus Jakobsson. Den 27, 11.14 är det Anna Peterssons mobila bank-ID som används från samma IP-adress. Det har också ett IP-nummer som slutar på 3922. Det används den 27 och 28 oktober för Ricky Sandén, Hampus Jakobsson och Anna Petersson. Vi har ett som slutar på 3666. Det används den 30 oktober för Anna Petersson, Hampus Jakobsson och Ricky Sandén.
Vi har rätt som slutar på 170-145. Det används den 30 och 31 oktober för Nils Bevis, Hampus Jakobsson, Ricky Sandén, Anna Petersson, Joel Gustafsson. Den har vi ett som slutar på 50-121 som används den 1 november för Anna Petersson, Joel Gustafsson, Hampus Jakobsson, Ricky Sandén. Vi har ett som slutar på 36-99. Det används den 1 november för Anna Petersson, Hampus Jakobsson, Ricky Sandén och Joel Gustafsson. Där är det också loggningar, det är två loggningar 18-14 för, det är en loggning 18-14 för Anna Petersson, det är en loggning 18-14 för Hampus Jakobsson, en loggning 18-15 för Ricky Sandén och en loggning för Joel Gustafsson 18-16. Så på två minuter har man lyckats logga in på för tre olika låntagare på samma IP-adress i 4 låntagare, 2,5 minut. Den IP-adressen som slutar på 3789 används den 2 november. Det används för Joel Gustafsson, Ricky Sandén, Anna Petersson om vartannat mellan 10.19 och 13.12. Det är också en IP-adress som slutar på 170-117. Den används den 2 november för Joel Gustafsson, Hampus Jakobsson, Ricky Sandén, Anna Petersson. Och 172 har vi tittat på flertalet gånger förut. Det används vid ett stort antal signeringar. Och inte bara signeringar utan även vid låneansökningar. 3943 används den 3 november för Erik Stenberg, Clara Jakobsson, Joel Gustafsson, Hampus Jakobsson. Så både Hampus och Clara Jakobsson som är syskon används det här för. Och Anna Petersson. Om vi då summerar Anna Petersson så får hon in 200 000 från Santander den 23 oktober, 100 000 från Payex 24 oktober, 150 från Vasa Kredit 24, 350 från Remember 25 och 10 000 från Asa Kredit den 3 november. Totalt 810 000 kronor in på Anna Peterssons konto. Pengarna skickas sen ut. Tamia 150 via Swish den 23, Tamia 50 via Swish den 24, Mahmoud Tayem 100 via Swish den 24, 150 via Swish till Taha den 25. Khalid Abdirizak får en banköverföring den 25 på 150 000. Tamia får 150 via Swish den 26. Mahmoud Tayem får 50 via Swish den 27. Och Franco Malki får in 7100 på sitt ATG-konto den 3 november. Totalt 807100 kronor ut. Det var vår presentation för Anna Petersson. Tack. Tack så mycket. Jag ska säga att det var rättligen telefonen 63. Så vi ändrade. Då så varsågod advokat Hedenberg, håll sakframställan. Ja, tack så mycket. Hörs det någonting här? Ja, just vi ska bara se till att vi får bild också. Varsågod. Ja, som har anförts i skrift så har Anna Petersson erkänt bedrägeri i 4 fall. Och det är bedrägeri som hon anser är av den så kallade normalgraden. Och hon erkänner då de här 4 första gärningarna. Det är 1:an, 2:an, 3:an och 4:an. Som åskådliggörs på sidan 87 i ansökan om stämning. Hon förnekar 5:an, den som har en romersk 5:a. Det prasslar väldigt mycket någonstans. Okej. Hon förnekar 5:an. Som är Asa Kredit. Och det noteras att den är gjord betydligt senare än de andra gärningarna. Hon signerade de här lånen 1:an till och med 4:an den 22 oktober. Och sen tillkommer den 3 november på ett litet belopp om 10 000 kronor. Och den säger Anna Pettersson att hon inte har
diskuterat med någon eller har varit i kontakt med på något sätt. Så den har de då förnekat. Hon förnekar då också, hon förnekar grovt penningtvättbrott eller att hon i övrigt har varit gjort sig skyldig till någonting som kan betraktas som medhjälp. Hennes roll sammantaget, hon har signerat de här låneansökningarna, ettan till och med fyran. Och tyvärr då så är det riktigt att hon har inte haft avsikt att betala de lånen. Hon har däremot inte tillägnat sig beloppen, det har ju andra gjort. Och det är ju andra som har utgett sig för att vara Anna Pettersson. Jag tänker på gärningspåståendet nu då. Det är tyvärr riktigt att Petterssons bank-ID används på ett felaktigt sätt. Och att han har gjort anmälningar. Hon har alltså anmält de här fyra kreditinstituten och sagt att hon har blivit utsatt för brott. Så långt är gärningspåståendet korrekt då. Däremot vad hon inte har gjort då. Anna Pettersson har inte upp. Anna Pettersson har inte upprättat några lånehandlingar, alltså själva lånen, eller fyllt i några sådana på digital väg eller på annat sätt. Har inte varit i kontakt med några kreditinstitut inför handlingarna så att säga, utan det har andra gjort. Däremot har de som sagt signerat fyra låneansökningar den 22 oktober 2017. Och det skedde med Petterssons mobila bank-ID. Samma bank-ID som hon alltid har använt. Det som stod, som sa till gärningspåståendet här, det som hon registrerade i januari samma år tidigare och som hon normalt använder. Det här skedde inom en tidsrymd om cirka 6 minuter. Det står 8 minuter i min skrift här, men det ska vara 6 minuter. Som Anna ska få beskriva tidigare eller senare under förhöret, så gjorde man en stor grej av detta att det skulle vara bråttom och att det skulle gå fort och man skulle minsann skynda sig, och det utlovades till och med mer pengar om man lyckades göra det här väldigt fort. Som sagt, Anna har inte varit inblandad i punkten 5 som gäller Asa Kredit. Anna Pettersson har inte skickat iväg några pengar till någon annan. Hon har inte känt till hur de här pengarna har skickats iväg eller till vem pengarna har skickats, och har inte haft något inflytande över en sådan fråga. Hon har inte känt några av de personer som har tagit emot pengarna eller gjort resor eller på annat sätt varit berörd av händelseförloppet efter den 22 oktober 2017. På annat sätt att hon faktiskt har ringt och gjort de här anmälningarna till kreditinstituten, och att hon har gjort en polisanmälan som inte var korrekt. Anna Pettersson har förstått att det skulle lånas pengar, men hon har berättat i polisförhör och berättar också nu att hon, alltså det prasslas väldigt mycket. Den som prasslar kanske kan lägga undan mikrofonen så att det inte stör så mycket. Ja, nu kan vi inte identifiera vem som prasslar här. Nej, det är därför jag gör så allmänt. Vi stänger av mikrofonerna här då. Så hoppas att Anna Pettersson, Anna Pettersson har förstått att det lånades pengar, men hon trodde att det skulle röra sig om betydligt mindre belopp, och hon har talat om cirka 100 000 kronor. Hon trodde inte att hon som ung och ganska ny på arbetsmarknaden kunde få låna så här mycket pengar. Och hennes inställning är att hon inte haft uppsåt i förhållande till en så hög slutsumma som 810 000 kronor. Och då har hon också i min skrift förklarat att hon
saknar erfarenhet av att låna pengar hos kreditinstitut, och hon saknar också allmänt sett livserfarenhet och kunskap om sådana här frågor. Hon trodde att det skulle vara betydligt mindre pengar. Och det är en pläderingssak då, men jag kan redan också säga då att hon anser inte att man kan anse att det finns något likgiltigt uppsåt till beloppen. Hon hade inte accepterat så här stora pengar. Hon trodde inte att hon kunde godta som låntagare på den nivån. Och som vi kommer komma in på senare i pläderingen om några dagar, så ansåg hon inte att någon av brotten ska anses vara grova. Och bland annat på den grunden att hon har varit delvis ett offer i det här. Hon är ansvarig, men också varit delvis ett offer, tubbad och övertalad till detta av en vän som tidigare har hjälpt henne när hon har haft en svår situation i livet, och som faktiskt på något sätt trots allt litade på. I sak i övrigt så har åklagaren redovisat för vissa förhållanden, och vi ska inte upprepa allt för mycket, men man kan till exempel titta på sidan 14 i hennes del av förundersökningen. Jag vet inte riktigt om åklagaren kan lägga upp den. Ja, på sidan 14 så står det då en redogörelse av vilka enheter som används vid signeringar och vilka enheter som används vid senare vid överföringar från Annas konto. Och då framgår det då att hennes enhet, den som hon alltid har använt, står det att den användes vid signering av låneansökningen hos Santander, Remember, Vasa Kredit och PayEx. Alltså de fyra som hon erkänner dem. Och återigen på sidan 4 så står det att den nyskapade enheten användes vid signering av lånet hos Asa Kredit samt vid samtliga överföringar från Anna Petterssons konto. Det är alltså så att hennes medverkan är begränsad så tillvida att hon har signerat beloppen och gjort polisanmälningar, anmält till banken. Allt det där andra, att när pengarna har försvunnit, har andra gjort tillsammans med konton som hon som har bildats i hennes namn. Ja, och på sidan 15 i samma förundersökningsmaterial så kan man utläsa att hela de här signeringarna skedde på 6 minuter. Och det har viss relevans som man ska få prata om sen i förhöret. Det är riktigt att Anna är på sätt och vis göteborgare. Hon bor i Lerum, vilket är ju en annan kommun, men... Ja. Men ändå, hon är härifrån. Apropå folk som hon känner då, så är det så att hon känner Nils Bevis sen förr, det är riktigt. Hon känner däremot inte, på förekommen anledning då, Nyström, Jonsson eller Kvistborn. Hon har sett att att de på två namnen förekommer på hennes Facebook. Men hon säger att hon känner egentligen inte dem, utan... vet inte, har ingen vidare kunskap om dem. Så det är närmast en tillfällighet att de har råkat bli Facebook-vänner på något sätt. Hon har inte skapat någon ny e-postadress. Eller skapat några nya telefonnummer. Eller liknande. Men som sagt, gjort polisanmälningar. Övriga påpekanden får väl vänta till pläderingen. Jag får tacka för mig. Tack så mycket. Jag är klar. Med mikrofonen avstängd. Advokat
Rudolfsson att om Nils Bevis tänker redovisa någon annan inställning, för så skedde ju sist. Nej, det är avseende den här punkterna och resterande punkter så är det den inställning som man tidigare inlämnat. Mm. Bra. Så att vi håller oss till, vi har ju liksom tagit inställningar genom hänvisning, och om man har någonting att ändra så får man ju säga till i så fall. Ja, om det är någon annan försvar som har någonting att tillägga till sakframställaren här. Annars så ska det vara förhör med Anna Pettersson.